det sen sist? Jag har lite mindre ångest. Det slår liksom inte bröstet så där längre. Liksom. Bra. Och de här tankarna på döden som vi pratade om, har du kvar dem? Alltså de finns kvar, men alltså de, vad heter det? De är inte så påtagliga längre liksom. Alltså jag är inte rädd för dem liksom, eller så. För att förra veckan så pratade vi om att släppa tanken på att hitta en anledning till din ångest. Hur tycker du att det har gått? Ganska bra. Nu behöver jag liksom inte ha dåligt samvete för att jag mår dåligt liksom. Men då kanske jag skulle prata med din läkare om att eventuellt skära ner lite på medicinen. Hur skulle du känna för det? Ja, jag vet inte. Jag har röster också. Det var som fan. Vad är det för röster? Alltså, det är inga uppmaningar. Det är som att de säger det jag tänker säga innan jag säger det. Men ja. Det är inte bara röster. Nej. Det är bilder också. Vad är det för bilder? Det är lite pinsamt. Det är bilder på dig och mig. Att vi... börja bråka och att jag måste byta psykolog. Och... Alltså, det är ingenting jag vill riktigt. Alltså. Det är bara bilder liksom i huvudet. Jag tror att alla ser syner och hör röster ibland. Ja, kanske det.